välkomna till Cykel 5. Verkstad har vi, ett så stor verkstad och den är öppet hela året. Men vi har ju också rätt mycket lite äldre grejer som vi inte har, som ligger på lager så att säga. Så vi kan gå och titta vad det är för någonting och det kan vara rätt så, det kan vara rätt trevligt om man behöver lite äldre bitar till cyklar, för vi har ju köpt in mycket genom årens lopp. Vi har ändå varit igång över 50 år med cykelaffär, så vi har ju köpt in. När affärer har lagt ner eller leverantörer har slutat så har vi ju köpt mycket av dem. Och det som i detta fall har vi ju köpt hela den här sektionen med skåp och sånt. Och då kan man ju titta här till exempel. Då kan man ju få här i sådana här glas till speciella glödlampor. Ligger sådana här små kattögon till exempel. Och då har vi ju riktigt sådana gamla från Progressens originaltid. Och vi har ju mycket sådana grejer som ligger av olika sorter. Vi har väl, här var en slang. Men det var ingen slang till en cykel. Ska vi se. Vi gör så här. Vi har en massa sådana här äldre fäste till lampor. Så här är mycket till belysningar. Här har vi sådana här positron. Växeldeglas. Det är växeldeglas som ska sitta nere på ramen ligger här. Här finns lösa sådana här bitar, växelspakar till exempel. Ja, sådana här, men de är ju inte så där jättegamla, det är vridelglas. Och sen har vi ju mycket här, vi har ju massor med navdelar av olika sorter. Här ligger ju här, då har man sådana här lådor, här ligger ju sådana gamla lampor, visserligen begagnade, men där finns ju även nya sådana lampor. Där ligger även sådana här riktigt gamla, det är väl Robor-generatorer, och där finns ju sådana här i den modellen. Det finns rätt så, jag kan kolla vad det är mer ifrån, har vi här ett lock. Den har vi en låda här. Här ligger gamla vajer, här ligger sådana gamla ringklockor, 19 mm sadelstolpar. Här ligger något här torpedo, så att här finns gamla fällband, riktigt gummi. Här är gummi man kan byta på gamla pedaler, pedalgummi. Här ligger en massa sådana grejer som vi har samlat på oss genom året, och givetvis så är ju allting är till salu, för det är trevligt om det kan komma till användning. Så att det är riktigt sånt gammalt som ligger i. Alltså det finns ju, eftersom vi har samlat många, många år, så att där har vi ju grejer. Sen har vi ju fälgar av alla sorter, och så vi kan bygga och kasta en riktigt gammal cykel. Då kan vi ju sätta ett nytt nav och behålla fälgen. Så vi har liksom möjligheter att laborera med mycket sånt gammalt. 2x3 växlat och Commando Orbit och gamla Shimano. Det finns en jävla massa grejer. Det finns ju mycket, mycket, mycket sånt. Har du en gammal cykel och du vill ha fixat till den, så hör av dig så kan vi hjälpa dig. Ha det bra!